Lördag morgon, klappjakten. Den här hemska varelsen ska åka rally med mig idag. Hej, hej. Hej, hej. Där var det Pi. Jag ska ha objektet idag. Och där har vi den eminenta servicemekanikern som ska serva oss till seger idag. Och fy satan, och den idioten ska vi lita på. Hej då. Fyra, tre, två, ett, kör! Rakt! Höger! Höger! Pass upp, smalt genom grind, kraftig vänster! Höger sen! Yeah.